Okej, klockan är kvart över. Låt oss gå vidare. Så det jag sa precis innan paus var att om vi vill visa att ett tal är irrationellt så kan vi prova att visa det genom att först anta att det är rationellt och visa någonting absurt, någonting motsägelsefullt från det. Så det har jag några slides om, kan vi väl kalla det för. Jamboard-sidor om. Så låt oss ta exemplet roten ur 3. Så att frågan är då, kan vi visa att roten ur 3 är irrationellt? Och det är ett typiskt exempel på ett matematiskt påstående, ett logiskt påstående, roten ur 3 är irrationellt, som kan vara sant eller falskt a priori, som vi behöver expandera en del för att visa, för att först reda ut vad det egentligen står och sen försöka steg för steg bevisa egenskapen. Och det kan mycket väl hända att ni har stött på det beviset både 1 och 2 gånger, men jag vill göra det här eftersom jag vill illustrera de här logikreglerna. Så först och främst, om vi nu ska använda förstaordningslogik här, så måste vi bestämma oss vilken domän vi pratar om. Och det är ju praktiskt om man har en domän där man faktiskt kan uttrycka både rationella och irrationella tal. Och jag väljer här domänen R plus, alltså de positiva reella talen. Och det kan man väl säga, det kanske är ren lathet att jag skriver R plus och inte hela rationella eller reella talen. Det är nämligen så att jag vill definiera roten ur 3 entydigt. För om jag nu ska skriva ett antal gånger roten ur 3 så vill jag gärna ha en någorlunda kort notation för den. Jag kallar den för R. Och då frågar man sig, hur specificerar man R? Och här kan vi ju komma tillbaka till det vi pratade om i en av de första föreläsningarna, det här med ekvationer och vilka lösningar de har. Så vi kan uttrycka det här utan att veta någonting om irrationella tal genom att säga egenskapen R kvadrat är lika med 3. Alltså R gånger R är lika med 3. Om det gäller, då är R roten ur 3. Och här kommer det här med plusset i R plus in då. Egentligen borde jag skriva R kvadrat är lika med 3 och sen lägga till och R större än lika med 0. Nu blev det lite kladdigt, men det gör inget att det är kladdigt för jag ska ändå sudda ut det. Genom att låta domänen vara bara de positiva talen så slipper jag bry mig så mycket om just den biten. Så när jag skriver R så menar jag det enda tal som har egenskapen att R kvadrat är lika med 3 i de positiva reella talen i just det här exemplet. Sen lite annan notation. Det här bråk. Alltså x är lika med t genom n, täljare genom nämnare. Det är ju ett typiskt sätt att skriva bråk. Även här så passar jag på att skriva det utan att använda division. För också lite grann för enkelhets skull. Jag vill hålla på att multiplicera heltal och sådana saker. Och då är det smidigare att använda det på den andra formen. Så jag har liksom skrivit om till en egenskap som jag tycker att det borde gälla. Och det den säger här egentligen, det här är ju mitt i ett logiskt uttryck. Men någonstans så är det x som är ett argument till r, alltså predikatet r som avgör om någonting är ett rationellt tal. Det kanske borde vara stora Q, men här har jag skrivit r. Det predikatet kollar om x gånger ett naturligt tal som inte är 0, om det är lika med ett annat tal, ett heltal t. Och sen för att inte behöva ha massa dubbletter och representationer och sånt så kräver jag också att bråket är på enklast möjliga form. Och vad betyder enklast möjliga form här? Ja, om man vill formalisera den aning så kan vi ha en funktion GCD, Greatest Common Divisor, som tar 2 heltal och räknar ut deras största gemensamma delare. Alltså det största tal som är delare i båda talen.
Så om båda två är jämna till exempel så är GCD minst 2. Om det är 3 och 6 vi kollar på så är den största gemensamma delaren då 3. Och så vidare. Här kräver jag att den största gemensamma delaren är 1. Så de här två talen, t och n, är relativt prima. Jag kan inte förenkla bråket mer. De är så små de kan bli och fortfarande vara på en representation av x som ett bråk. Okej, så långt är den inre delen. Och jag skulle säga att ganska ofta så skippar matteböcker de här kvantorerna. Att man pratar lite informellt eller text eller kanske inte alls om exakt vad som är existens och vad som är för alla. Men det är förstås väldigt viktigt för det logiska värdet om det ena eller andra gäller. Så i det här fallet så säger vi med hjälp av typade kvantorer, vilket kan, som ni vet nu då, förenklas bort om man vill, att det ska existera ett T och ett N med vissa egenskaper så att två andra egenskaper också gäller. Så egentligen är det existens av ett T och ett N helt fritt i domänen R plus, men de ska uppfylla fyra egenskaper. T ska vara ett heltal, N ska vara ett positivt heltal, T ska vara x gånger N och de ska inte ha någon gemensam delare. Okej, nu är då frågan, kan vi bevisa att detta R är irrationellt? Och tanken var ju, som vi hade förberett före paus, att vi vill anta att det är rationellt och visa någon motsägelse. Så att låt oss börja med det. Låt oss ta en penna här och börja skriva. Antag R av R. Och från det vill vi på något sätt visa någonting absurt. Och om vi antagit R så vet vi i alla fall två saker. Ja, vi vet fyra saker som jag sa nyss, men vi vet att den här biten gäller. Och vi vet att den här biten gäller. Och jag kommer nu, som råkar veta vart vi kommer att hamna i slutändan, och kalla den här för Q. Så det vi är ute efter här nu är att på något sätt visa icke-Q, alltså motsatsen. Om vi lyckas med det och under vårt antagande att R är rationellt, då har vi faktiskt då bevisat att R är irrationellt. Okej, så hur kan vi göra? Ja, så det vi vet i alla fall är att det x:et som nämns på förra raden är nu ett R. Så vi vet, vi kan skriva här, vi vet att t är lika med, att det existerar ett t och ett n, så att t är lika med r gånger n. Om vi kvadrerar det uttrycket, det här är en vanlig likhet, reella tal kan kvadreras, då får vi att t kvadrat är lika med r kvadrat n kvadrat. Vi vet att r kvadrat är lika med 3. Så då får vi att det här också är lika med 3 n kvadrat. Nu så vet vi att både t och n är heltal. Och det innebär att om det finns en 3 här så måste det också finnas någonstans i t kvadrat en faktor 3. Så på något sätt så måste t kunna vara, eller t kvadrat vara delbart med 3. Men t kvadrat kan bara vara delbart med 3 om redan t är delbart med 3. Så det vi vet då, om det finns en faktor 3 i t, är att det existerar, säg ett k, så att t är lika med 3 gånger k. Så notera att jag vet att när vi kvadrerar ett tal så kan jag bara få fler treor. Jag kan inte uppfinna en trea från ur tomma intet när t är ett heltal. Ja, det betyder att jag kan förenkla mitt uttryck
den här ekvationen, eller jag kan expandera ut vad t är. Så jag skriver nu längst till vänster för att vi ska få plats sen. Så jag skriver då 3 i kvadrat gånger k i kvadrat är lika med 3 gånger n i kvadrat. Och här kan ni ju förstå att jag gärna vill dividera bort en 3 på båda sidorna. Det finns inget som hindrar mig från att göra det. Jag kan säga då att 3 gånger k kvadrat är lika med n kvadrat. Okej. Okay. Lite suddigt där. Så. Nu har jag då en liknande situation som jag hade nyss. Här sa vi att det måste finnas en faktor 3 i t. Nu kan vi se att det måste finnas en faktor 3 i n. Så i den här n kvadrat i alla fall, i n kvadrat måste det finnas en 3. N är inte lika med 3, men det måste vara 3 gånger någonting. Så till exempel, det existerar ett L, så att N är lika med 3 gånger L. Nu skulle man kunna skriva ut den här ekvationen och förenkla igen, men nu vill jag observera vad vi har för egenskaper hos den största gemensamma delaren. Så om vi beräknar GCD av T och N. Nu när vi vet lite mer så kan vi se att det är faktiskt samma som GCD av T. Det var lika med, ser vi här, 3K. Och N var lika med 3 gånger L. Och kan ni tänka er någon förenklingsregel som man kan använda för beräkningen av GCD? Ifall båda argumenten har en gemensam delare. Dra ut trean är förslaget. Ja, vi drar ut trean. Och nu behöver jag lite plats här, för jag vill inte byta sida än. Så att jag drar ut trean här. 3 gånger GCD av K och L. Så vi vet inte vad GCD av K och L är. Men GCD av två tal i den här egenskapen borde i alla fall vara. Alltså resultatet här, vad en 3 gånger det här är, kan det inte bli 1. Så det är i alla fall, utan att gå vidare, kan säga att det kan inte vara 1. Det kanske blir 3, det kanske blir 9, det kanske blir något annat, men det kan inte bli 1 om vi nu har en 3 till vänster. Så det här säger är att GCD av T och N är inte lika med 1. Det vill säga inte, oj, nu ska det vara en penna här, icke Q. För Q var ju att GCD av T och N var lika med 1. Så nu har vi alltså kommit till det läget där man kanske borde skriva alltså med hjälp av bevis av motsägelsebevis så följer irrationellt R. Men eftersom jag har lite plats här så bara säger jag det. Men vi har kommit till läget att vi från ett antagande i det här fallet av att R är rationellt så har vi bevisat både Q, eftersom Q var en del av antagandet, och icke-Q, vilket vi fick genom ett antal stegs förenkling. Och eftersom det är en motsägelse, det kan inte vara både Q och inte-Q, så betyder det att vårt antagande var fel och vi har lyckats bevisa det vi började med. Inte rationellt är. Så att man kanske kan någonstans i slutändan försöka skriva QED, vilket skulle bevisas. Jag inser att det är lite för kladdigt här och lite för få lite för lite aria, men det är så med när man går från svart tavla till en tablet. Men i alla fall, grundtanken här är att försöka leta efter ett
egenskap som man kan både bevisa och motbevisa. Och jag började med den här egenskapen Q eftersom jag redan hade den i antagandet. Och ja, i det här fallet så gick det att förenkla bort då, att komma fram till efter lite förenklingar att faktiskt 3 gånger GCD kan inte bli lika med 1. Så att då har vi också en motbevis av det. Några frågor på den? Okej, då tar vi en sida till. Proof by cases. Ja, här är en sak som jag också faktiskt visade i den här extra, en av mina extra föreläsningsdelar som jag la upp på YouTube. En egenskap hos either-typen. Men det här är den logiska tolkningen av det. Men om ni är nyfikna så finns det faktiskt den programmeringstekniska tolkningen också. I alla fall, den övre rutan här säger att om jag vet att A eller B gäller och jag vet att både A och B var för sig oberoende av varandra medför C, då gäller C. Så det är alltså 2 olika fall, A-fallet och B-fallet. Och jag har, från båda de fallen kan jag bevisa C. Så har jag bevisat C utan några antaganden. Så det är ett smidigt sätt att dela upp om jag kan bevisa i de här 2 olika fallen. Så ett specialfall är att B är icke A. Det vill säga vi har den här första steget var alltså A eller inte A. Och den brukar man då hävda lagen av det uteslutna tredje, att den alltid gäller. Om man gör en logisk sanningstabell och förenklar den så kommer man fram till att antingen är A sann eller om den är falsk så är den andra delen sann. Så att resultatet blir sant hur som helst. Det betyder att om jag väljer B lika med icke A så är det här delen av mitt antagande trivialt sant. Och det jag får kvar är för att bevisa C kan jag bevisa A medför C och icke A medför C. Jag kan dela upp, även om jag inte vet vad A, sanninghalten hos A, men om jag kan visa den, antingen den är sann eller falsk, kan visa med C, ja då gäller C allmänt. Så ett exempel på detta är på nästa slide och jag tänkte först bara säga att vi bevisade på förra att det var inte rationellt roten ur 3. Och jag kan, ni får tro på mig när jag säger att vi kan bevisa att det inte är rationellt även roten ur 2. Eller för den delen inte rationellt roten ur p för vilket primtal som helst. Precis det argumentet som vi hade på förra sliden fungerar lika bra för vilket p som helst. Det fungerar inte för alla tal, för om det här talet under rottecknet skulle jag ha en jämn kvadrat så finns det ju ett rationellt rot. Men om det inte är en jämn kvadrat så kan vi bevisa det. Och det enklaste, det beviset vi har på förra sliden går rakt igenom direkt med vilket p som helst. Så att det är bara som ett underlag för nästa sida att vi vet inte bara att roten ur 3 utan också roten ur 2 är irrationella tal. Så då går vi vidare och så säger vi låt oss försöka använda proof by cases för det här exemplet. Och exemplet är skrivet i text till höger. Exemplet är ett påstående. Det finns 2 irrationella tal, P och Q. Så att P upphöjt till Q är rationellt. Så a priori så är det inte helt uppenbart om det här ska vara sant eller inte. Det liksom... Ja, kanske det finns sådana rationella, irrationella tal, men det är inte liksom helt självklart. Så vi är liksom i domänen av ja, positiva reella tal fortfarande det här kan vi säga. Och om man försöker uttrycka det rent förstaordningslogikmässigt så får jag det uttrycket som är inrutat här till höger. Alltså det existerar ett P, det existerar ett Q och sen en och mellan 3 egenskaper. P är irrationellt. Q är irrationellt. Men P upphöjt till Q är rationellt. Så kan man ju tycka att okej, okay, vi ska visa en existens. Då måste vi på något sätt
hitta på några tal då som har den egenskapen. Så vi kan i alla fall försöka testa oss fram lite grann på några tal som vi känner till någonting om. Och om vi börjar med de enkla tal som vi har i vår kontext så kan vi se att vi vet faktiskt, jag ska rita en liten pil här, blå pil. Vi vet att vi har ett irrationellt tal. Det här uppfylls med p är lika med r. Alltså lika med roten ur 2. Så om vi nu använder r som roten ur 2 här istället för roten ur 3 och försöker tänka oss, så kan vi se, vi kan bevisa det här, vi kan försöka bevisa det här genom att säga att låt p vara lika med r. Och ja, vi kan ju låta q vara lika med r också. Då är frågan, det vi måste kontrollera är p upphöjt till q rationellt eller inte? Det vill säga, det här är ju samma sak som att säga, är upphöjt till r rationellt? Alltså, är roten ur 2 upphöjt till roten ur 2 rationellt? Nu kan man ju klia sig i huvudet och undra, vad i hela fridens dagar, hur vet jag det? Finns det någon egenskap hos roten ur 2 upp till roten ur 2 som jag kan utnyttja? Men om vi nu säger att vi har ingen aning om hur vi ska gå vidare med att bevisa det, så kan vi i alla fall säga en sak. Det finns bara två möjligheter. Så om det här, nu har jag hamnat på blå här, om det här uttrycket kallas för A, så har vi två möjliga fall enligt vår bevismetod här uppe. Så utan att veta om det är sant eller ej, så kan vi säga, om vi kan bevisa C, vilket är hela vårt uttryck, vi ska skriva det också här, C är lika med. Om vi kan bevisa C med hjälp av A, och vi också kan bevisa C med hjälp av icke-A, då är C definitivt sant. Så låt oss försöka. Så det finns två fall alltså. Det första fallet är antag A. Är det någon som har ett bra tips på hur vi kan visa C om A gäller? Är det svårt, är det lätt, är det liksom, hur kan man bete sig? Och det smidiga är ju att vi har konstruerat redan ett p och ett r som är irrationella, nämligen, eller ett p och ett q som är irrationella, nämligen roten ur 2. Och vi har antagit att p upphöjt till q är rationellt. Så att då gäller c. Trivialt. Gäller c med p lika med q lika med r lika med roten ur 2. För alltså om vi har antagit att det här är ett rationellt tal, ja, då har vi uppfyllt precis det villkor som vi ville uppfylla i C. Så det är den enkla biten. Om A är sann, då har vi definitivt visat C. Och vi får anta att A är sann här uppe. Det är det ena fallet som vi ska bevisa. Sen, det hjälper oss inte om vi inte också kan bevisa det andra. Så då gör vi liksom slut på den här delen av beviset och så säger vi att då måste vi gå till den andra delen av beviset. Så antag inte A, vilket är ju samma sak som inte rationellt R upphöjt till R. Alltså roten ur 2 upphöjt till roten ur 2.
Ja, då har vi det intressanta fallet att vi har ett till tal att arbeta med. Förut så hade vi ett enda tal, roten ur 2, som vi var helt säkra på i våran jamboard att det var faktiskt, eller ja, roten ur 3 också, att det var irrationellt. Men nu har vi ett till irrationellt tal. Det här, r upphöjt till r. Och jag för att förkorta skrivningen här så ska jag skriva här, vi kallar x lika med r upphöjt till r. Okej, så vi har ett tal som vi vet är irrationellt. Och det betyder att vi skulle kunna välja i våran existensbevis i C, så skulle vi kunna välja att p eller q är lika med x. Så låt oss testa. För grejen är att vi ska visa en existens. Om vi testar och vi kommer fram till att det är sant, det räcker med ett exempel, då är vi klara. Så att testa, och nu börjar jag skriva diagonalt för att få plats sen. Testa p är lika med x och q är lika med r. Okej, vad får vi då? Vad gäller för det här upphöjt till uttrycket? Vi har alltså p upphöjt till q är lika med x upphöjt till r. X i sin tur är r upphöjt till r. Så vi har ett komplicerat uttryck här. Är det någon som minns exponentsreglerna? Vad kan man göra när man har ett tal upphöjt till ett annat? Alltså egentligen den generella regeln kan jag beskriva här uppe. Vad är a? Oj, a upphöjt till b upphöjt till c. Ja, multiplicera dem. Det här är lika med a upphöjt till b gånger c. Så i vårt fall här så tar vi en ny rad och så säger vi att det här fortsätter ner hit. Det är alltså r upphöjt till r gånger r. B och c råkar vara samma i det här fallet. Men vad är r gånger r? Ja, vi har ju den här grejen, alltså att r är lika med roten ur 2. Så roten ur 2 gånger roten ur 2, det är r-kvadrat och det är 2, precis. Så det här är lika med, oj, nu ska jag tillbaka med penna. Det här är alltså lika med r uppe till 2. Och r uppe till 2, ja, den var ju 2. Så det betyder alltså att om vi antar att x är irrationellt, så har vi bevisat att x uppe till r är rationellt. För jag menar, mycket vet vi inte om rationella tal, men 2 är definitivt rationellt. 2 delat med 1 är ett bråk som fungerar här. Okej, så det betyder alltså att vi kan skriva här c gäller med p lika med x, vilket är då r upphöjt till r, och q lika med r. Och nu har vi kommit till det här fallet som vi hoppades på. Vi har antagit a och visat c. Vi har antagit icke a och också lyckats visa c. Därför är c helt enkelt sann. Så då kan vi avsluta bara och säga, ja, det borde stå här då, jag ska få plats med det. Proof by cases QID. Det blev lite kort och kladdigt här kanske också då, men. Så notera att man får vara lite försiktig med vad man antar och hålla reda på vilka variabler vi har. För att i det här första rutan, antag A, då har vi ett P och Q. Eftersom i C så har vi en kvantor för P och en kvantor för Q, så det är ett lokal räckvidd där, local scope. Medan i det andra antagandet, att icke A gäller, då kan vi ha andra P och Q. Så att
Slutsatsen här är att vi kan visa att det existerar två irrationella tal, p och q, så att p upphöjt till q är rationellt. Trots att vi inte vet vilket av de två fallen som gäller. Så från det vi har skrivit på den här sliden så vet vi inte fortfarande om x är rationellt eller irrationellt. Men oberoende vilket, i de två olika fallen så finns det ett par av p och q, sådana att p upphöjt till q är rationellt. Så det är alltså styrkan i proof by cases, att ibland kan man visa saker, vad ska jag säga, icke-konstruktivt utan att man behöver bestämma sig för vilket av de fallen som gäller. Frågor på det? Okej, jag tror det här var sista sidan på Jamboard. Det var det, precis. Då går jag tillbaka till min lilla Emacs-fil och sammanfattar ett par saker där. Ska vi se Emacs. Ja, vi är precis där nere vid markören. Jag har gjort ett fallstudie även om jag gjorde faktiskt roten ur 3 här istället. Och sen de här två case studies som står på perhaps tänkte jag inte göra här. Men det vi skulle kunna göra lite grann av, eftersom vi faktiskt har en liten stund över, det är att titta på abstract fall. Just det, det är det som är sista andra punkten här. Så jag ska ta bort förra årets text här och se om jag kan fylla i lite grann av det. Oj, oj, oj. Det finns en massa kod som ni kan titta på sen om ni vill. Så nu kommer alltså en del som är lite annorlunda och det är att försöka göra vissa av de här sakerna i Haskell. Och det jag vill göra här är att återgå till det jag pratade om i satslogiken när det gäller de här konkreta interpretationerna av bevis som Haskell-termer. Så första grejen här är att jag ska försöka koda in vissa egenskaper, vissa logiska satser som typer. Alltså logik som typer. Så det första med är false och true och jag skriver inte med e på slutet eftersom då krockar jag med de redan fördefinierade värdena false och true. Det här är alltså datatyper, false och true. Så att den ena datatypen det är en tom datatyp, den har inga konstruerare, den har inga värden. Så det är en tom mängd av bevis. True däremot har ett enda bevis och det heter obvious. True är obviously true så att säga. Så att vi har, om vi vill säga test 1 så kan vi säga att då den är lika med obvious och den har typen true. Annars kan vi också sätta det här att test 1 kolon true är lika med obvious. Och bara för att testa test 1. Ja. Nu har jag ingen utskrift. Egentligen faktum är att i den här lilla snutten av föreläsningen så kommer jag inte att beräkna några program. Jag kommer inte att köra programmet. Jag kan bara kommer att använda typcheckaren. Typcheckaren som bevischeckare. Ja, nu var det här true false ganska tråkiga satser. Så då kan vi ta det som vi pratade om förra veckan med and. Så att vad är det för datatyp för and? Så and p och q. Ja, det ska vara ett bevis för en and ska vara två bevis. Och jag sa förra gången att vi kan faktiskt använda par för det. Så jag kan direkt skriva en typsynonym. Att and är par. Och vad betyder nu detta? Om vi försöker bevisa någonting som är en and. Test 2 ska vara and true true. Ja, test 2 är lika med ett par av, ja det finns bara ett värde att välja på. Obvious, obvious. Och nu har jag då ett värde test 2 som ett bevis av att true och true är sant. Och det här är förstås inte särskilt, vad ska jag säga, användbart. Men en viss generalisering av det här är användbart. Och det är relaterat till vad vi gjorde
på en sån här extra föreläsning också. Om jag skriver AND PQ medför AND QP. Då kan jag inte skriva, ja vi kanske ska säga det här som test 3 och det här test 2 kan vara kvar. AND true. Så nu vill jag bevisa att AND är kommutativ. Vi ser att man kan byta ordningen på AND. Så då betyder det att jag måste se hur jag kan tillverka ett bevis för den här delen. Givet att jag har ett bevis av den första delen. Men den första delen är bara ett par. Det är liksom bevis av P och ett bevis av Q. Och då kanske ni kan lista ut. Jag kan göra en liten paus och se om ni, vad borde jag skriva i högerledet? Vad för slags värde kan jag ge som ett bevis för AND QP? BQ, BP är ett förslag här. Ja, det måste vara ett par för att datatypen är ett par. Och det måste vara två värden och det första ska vara ett bevis av Q, så det är BQ. Och det andra måste vara ett bevis av P och det är BP. Nu borde den där heta test 2 och så kan vi testa då vad händer nu. Test 2 kan inte vara två gånger. Faktum är, jag kommer att döpa om den här. För ni kanske alla ser att den här borde heta swap. Ja, nu funkade det. Så det finns alltså en funktion som bevisar att ANPQ medför ANDQP. Och den funktionen är precis den funktionen som byter plats på de två komponenterna i ett par. Okej, och då är frågan, vad är typen för ORPQ? Någon som har ett förslag? Det kommer lite olika förslag. Either PQ, den tror jag på. Either PQ. Och nu är det kanske så, om man inte har sett på videon, video extra lecture part 3, så har man inte sett datatypen either. Jag kan skriva den här utanför, för den är fördefinierad Haskell. Datatypen either AB har två konstruerare. Left tar en A till en either AB. Och right tar en B till en either AB. Det brukar kallas för disjoint union. Oops, disjoint union. Men alltså den kan också användas för att implementera OR. Så att det är inte ett par. För att bevisa att P eller Q gäller så behöver vi bevisa att P gäller eller bevisa att Q gäller. Vi behöver inte två och två. Det räcker att ha en av dem. Antingen en left, att den första gäller, eller en right, att den andra gäller. Så att vi kan väl se vad som händer om vi försöker bevisa att OR är kommutativ. Så att den kanske inte ska heta swap, men vi just nu kallar den för swap 2. Undefined. Och så säger vi här OR PQ medför OR QP. Och då har vi lite grann samma slags problem som förut, att vi måste definiera en funktion från en ganska abstrakt typ. Men vi vet att den här typen OR är definierad som either och att either har antingen left eller right som konstruerare. Så det finns bara två möjliga fall och det här är egentligen proof by cases som vi är inne på nu. Left, bevis av P, eller right, bevis av Q. Jag ska säga här undefined. Undefined. Så notera att nu har jag någonting som är typkorrekt men inte är logiskt vettigt.
Så att det här att jag använder undefined i Haskell är ju ett ganska farligt trick. För så fort det finns en undefined, det är som att säga magic. Allting är sant. Alltså den fungerar att bevisa allt med. Så för att det ska vara ett strikt sett ett bevis så måste det vara både typkorrekt och så att säga felfritt. Det får inte finnas några undefined, det får inte finnas några odefinierade delar. Det måste vara ett totalt värde. Terminerande totalt värde. I alla fall, jag behöver fylla i någonting här. Och jag behöver fylla i ett värde av år. I ena fallet och ett värde av år i det andra fallet. Och då är frågan, hur kan jag göra det? Så vi behöver ett värde här, vi kallar det för foo. Så foo har typen år, q, p. Den typen är lika med either, q, p. Och typen either, q, p har två möjliga värden. Left av någonting av typen av q eller right någonting av typen av p. Och det enda jag har är bp. Och är det någon som kan säga vad BP har för typ? Nej, den har inte typen left, men BP har typen P, precis. Så left, ser ni här, är, ja, nu har jag skrivit A och B istället för P och Q, men det första argumentet är det som left använder. Så BP har typen P, och här där foo ska definieras så behöver jag en som är år QP, alltså P är andra argumentet. Så either QP här betyder att jag kan använda right, precis som chatten föreslog. Right BP. Och då kan man ju känna sig lite osäker, så man kan ju testa typcheckar den säger ja och det säger den. Man kan också kontrollera för säkerhets skull. Vad skulle det hända om jag skrev left BP? Då skulle den säga att det inte har rätt typ. Den sa en massa felmeddelande. Men i alla fall, det huvudmeddelandet här är att den har inte rätt typ om jag skriver left. Så genom att byta plats på P och Q i typen här så har jag alltså bytt plats på rollerna för left och right. Och då kan jag också fylla i den andra och det kan ju rätt in se att det blir symmetriskt. Så med hjälp av definitionen av swap respektive swap 2 så kan jag alltså bevisa att and är kommutativ och or är kommutativ. Vi har inte så mycket tid kvar här, men det är intressant att i alla fall uttrycka typen på en funktion som jag har med i del 2 av den här extra föreläsningen om Haskell. Och det är, jag minns inte nu om den hette F2P eller något sånt. Ni får säga till i chatten om jag skrev fel variant. Jag tror att det kan ha varit, nu ska vi se, P medför Q och R. Ska vi se, har man verkligen bevisat någonting om man bestämmer att det är på ett visst sätt? Ja, alltså om jag inte hade definierat AND så att säga rätt, eller jag inte hade definierat TRUE och FALSE rätt, så hade det ju inte varit meningsfullt att sätta de här värdena. Men förutsatt att AND och OR faktiskt är logiskt meningsfulla definitioner, så kommer typcheckaren att kunna användas som en bevischeckare för satslogik. Så att ja, jag har inte slumpmässigt bestämt definitioner av AND och OR, utan det är de definitionerna som är så att säga de sanna definitionerna. Vad är ett bevis av en AND? Jo, det är två bevis. Vad är en bevis av en OR? Jo, det är antingen det ena beviset eller det andra. Så att, men visst, det finns naturligtvis en lång tradition och forskning som har kommit fram till vad är de så att säga korrekta definitionerna av de här typerna. Sen definitionerna av funktionerna med de typerna, där finns det nästan inga val. Swap kan bara definieras så här och swap 2 också. Så att jag vet inte om det är svar på frågan. Jag tror att jag kanske
Eller hur kan år innehålla två värden? Okej, jag tror vi hinner inte med den här biten, men det kan vi göra för att säga. Så år innehåller inte två värden. År innehåller exakt ett värde. Det här typen either innehåller antingen ett värde på vänster sidan eller ett värde på höger sida. Och som vi tänker oss en lista här, testlist, så är en lista av left 1, right hey, right high, left 2. Varje värde innehåller exakt ett värde. Men däremot så innehåller typen har två typparametrar, så det kan antingen vara ett värde av ena typen eller ett värde av den andra typen. Men varje värde av en either-typ är bara ett. Antingen left eller right. Så left och right i det här sammanhanget kallas för konstrueraren, och det är inte värdet, utan left 1 är värdet. Eller right hey. Eller left 2 och så vidare. Så det är ett värde som har en label, så att det är en konstruerare, och sen ett innehållande, ett löv inuti. Och swap däremot, eller vad heter det, and däremot har två värden. Typen här har både ett P och ett Q. Varje värde har två värden. Okej, jag hinner inte med den F2P, men den som sagt finns med i extra föreläsning efter vecka 1, del 2. Okej, då är vi färdiga med dagens föreläsning. Jag ser till att ladda upp den här Jamboard och de andra grejerna. Har ni frågor, fråga gärna på diskussionsforum eller i per mejlen, gärna via Canvas. Tack för idag. Hej.